Jag kommer nog dra ifrån här snart. Det snöar. Nej, inte snöar men jag. Såklart. Spåna i regns, jo. Nu ska du se en streck i gig. Du ser en streck i och 383 tror jag. Ja. Jag kan inte spåna någonting. Murar. Okej, bara så att ni vet, vi bygger inte bara ett block tjock mur. Det gör vi absolut inte. Så man nu är riktigt felade. Alltså, och ett block är liksom tomt också. Jag kom inte en bit på muren ändå. Ja, exakt. Jag är jättebra på det. Och jag säger det alltså. Annars får vi inte annat att göra det. Jag tror vi får hugga ner alla närvarande träd ändå. Vi väntar med det. Ja. Jag funderar på lite saker. Hur många block jag ska köra här. Jag tror jag tar upp till 3 block att köra en gång. Nej, jag kollar igen först så att ni är på säkerhetssidan. Nej, men vi lägger ut den senare. Sa du, lägger ut den? Ja, såklart. Nej, bara skoja. Jag har inte sagt någonting med stenar. Sa du inte någonting med stenar? Sa du sten? Nej, jag vet särskilt inte vad jag bygger. Då får vi börja med tornet också. Jag vet, jag kan bygga en jätteklassisk dirt mur. De som röstar för det skriver ja i saken. Nej, ni röstar upp den om ni vill att jag ska bygga en. Och ni röstar upp den om ni inte vill att jag ska bygga. Nej, men det gör jag om jag gör inte saken. Jag tror att två rader på den här lilla biten. Sen är det massa kvar. Jag springer bort och kollar hur tur det ser ut. Och tar ett kort på det. Vänta. Så att du kan bygga en kopia. Torn. Vänta, ska vi ta ett torn i varje hörn? Ja, men då slutar jag bygga här. Då hugger jag ner träd istället som kastar i vägen. Med stället att bygga. Nej, jag tror jag går och bygger upp något på skjutbanan.
kvar. Som någon har dragit i. Den funkar ju ändå. Ja, just det. Den spelar. Nej. Ja, för att de är... Är det? Kolla, alla är gjort. Du glömde ju så här saker i mitten. Men så är det jag. Okay. Det här är ingen där jag har gjort jord till den autoriska rojtvaren. Jaha, för så är det inte så mycket. Men jag vill gärna ge då. Bara för att jag är fin. Ja, jag vet. Bara för att du... Aj! Jag tog ett av mina fiskar. Vilket skadade du till vågar jag? Nej, men seriöst, jag har två och jag blev av med hela mitt liv. Åh! Oh, jag spelar ju in och du vet hur lång tid det tar med att bygga träng när det spelar in. Helt fel i mig. Allt. Även farmor Betty. Här får du. Här, jag vet inte vad som har dykt på sten. Det har här på ett sten här också. Ja. Okej, okay, jag ska designa ett torn. Eller göra ett torn. Men sen får det bli större Nå. Än det större tornet. Jag håller på att göra ett torn nu. Ja. Ofta? Vet du ens hur de ska se ut? Ja, jag håller på att göra ett annat torn. Inte vid muren. Aha. Okej, det får jag. Wow. Bygger ett stort hotell eller någonting. Okej, okay, jag ska bara hämta en spaden. Det var fint att... Aj, fint. Helt bla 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 någonting. Konstigt att så här, pilarna flyttar sig upp längst upp på kanten på blocket. När man har skjutit. Vad är det för något helt konstigt? Det är typ att man ska tjäna en pil när man träffar någonting eller? Tjäna en pil? Nej, men alltså när man skjuter på någon person eller någonting så att man får tillbaka pilen. Som att det skulle vara en plugin, tänker jag på liksom. Nu ska vi ladda med en plugin så att man kan här, sälja och köpa saker och alltså det, att man inte kan få överdrivet mycket så här, material som inte finns. Okej. Okay. Det här ser så fult ut, jag tycker för det. Kan man prata? Om vi följer alltså den gamla designen. Jaja, det är väl lika stort. Eller ska vi göra olika slags torn vet jag? Va? Absolut inte, det kan jag just få också. Det Okej, jag börjar designa tornet. Tänk så vill alla som kollar på dig ha det då. Vill ha det för att sabba på vår server.
Det här är ändå rätt nice. Jag gillar den där. Nej, vänta, så här var ju inte. Hur kan man vara så dum? Nej, man ska. Nej, det där var för taskigt. Det är inte taskigt ändå, eller? Ja, men sa ju till dig. Ja, såklart. Såklart. Tack. Nu är all min sten slut. Jag måste gå och hämta mer. Jag måste hugga ner lite träd här på vägen också. Det är klart. Det är världens sämsta på massa. Nej! Du får dissa mig för vad du vill. Jag vet att du är mycket bättre på ridning och mycket bättre på många saker. Nej, jag inte. Nej, jag inte. Jo, jag vet vad jag är bättre på. Det är en radiostyrd, såklart. Men alltså, inte så här fake. Dissa aldrig mig för matte, för det skulle veta att jag... Det är min... Okej, vad blir 1+1? Oj, så bra där. Du vet inte vad 64 gånger 64 är. Nej, det blir... Du frågar på vilket sätt, alltså, så det blir 11. Det är inte ens ett sätt. Det är inte logiskt överhuvudtaget. Det är sån här som... Vem sa att det behövde vara logiskt? Jag säger att jag är bra på matte, inte... otoniska. Nej, det är totoniska. Det finns inte ens... ska jag skjuta den här hunden? Jag hör dig knappt. Jag har råkat ta på min mick på golvet. Du vet att jag gjorde det bara för att jag hade ju melon med mig. Och när jag ändå pratar om melonen så ska jag gå och sköra det. Jag har också med mig bort det jag hade. Så jag känner läderarmar. Men ska vi vara det? Nu bestämmer jag i kungligt av sten. Ja, kungligt. Därför ska vi bygga ett stentempel sen. Jag tror någon har gryfat ett ullhus. Har du inte hittat tillräckligt med ull, eller? Eftersom jag är van vid att ha friendly creeper så är jag ju inte rädd för creeper som har kommit emot mig på sidor. Man kan inte hitta level 1 här i din lilla bok eller saker. Vad heter det? Enchant power kanske då?